Srebrenica heter en stad i Bosnien. Under kriget i Bosnien på 90-talet avrättade den serbiska armén minst 8000 muslimska män och pojkar här. Jag heter Merima och jag kommer själv från Bosnien, från en stad som heter Tuzla. Min familj flydde hit när jag var 3 år gammal. Under hela min uppväxt har jag fått höra historier om vad som hände i Bosnien. Nu vill jag själv ta reda på vad har vi egentligen lärt oss av kriget och folkmordet i Srebrenica. Jag ska börja med att träffa en kvinna som heter Beguna. Hon kommer själv från Srebrenica men lyckades fly hit till Sverige. Bojrom, bojrom! Salam aleikum! Aleikum salam! Yes, dobro! Kako ste? Dobri, kako ti? Hajde, hajde! Hajde, hajde, hoćemo kahu! Može. Hajde, kahu ćemo, sadi! Razbacano, samo je još razbacano, nismo ništa urodili, ali eto dobro. Vrema je vrijeme da pijemo kahu u ova doba. Bilo je prije lijepo. Ja sam imala kuću u Bratuncu, Podočarima, Srbin kraj meni. Prvo kad sam u tu kuću došla da nešto prepravim, donijeli su mi kahvu i bili smo. I dolazili su nam na kahvu i kad sam na selu vam bila. Dolazile meni one Srbkinje, ja njima. Nisi mogao ništa prinijetiti. Do zadnjega dana. Šta će biti i kako će. Nisu kad kozali, nisu mogu šta na njima prinijetiti. Imala tu šerku, Senadu, naišla u Bratuncu u školu. Dolazila nju od drugarice kod nje, po čitav dom sjede, išla ona njima. Nikakve nije bilo neke izmjene da se to razlikovalo. Ali ti nisu mogu ništa prinijeti, oni prolaze, prave te smjene. Jove se tebi, bili gori, niko tu, ne mreš prinijeti da su oni nešto tu. Ali vidimo da nešto ima. I prvo negdje zasjednu dva momka muslimanska, ali tri ubiju, zastraše, dođu, zapale jednu kuću. Ako bagi s nama fino pričaju. Isto vidi, izgori kuća jedna. Pa izgori druga i tako je to počelo. I mi smo posle pobjegli u šumu. 15 dana u šumi bili. Spavali u šumi. Nešto odijem pa sebi donesio malo tako da se pojede i tako smo sve to bili, devero, ali posle već nas pročeraše i popališe i naše kuće. Kad smo nas čerali u Srebrenicu, bila kao zaštićena zona i tako smo u Srebrenici bili. E posle su oni došli, posle upali u Srebrenicu i ubili, poubijali koga su čeli, to se već znadi. Pa počeli su ubijati muslimane gdje koje ga nađu, znaš. I ako ko ne pobjegne iz sela, on ubija. Ako je pobjegao, u šumu ne dolazi. A u selu gdje god nađu ženu, nasla do 80 godina, dva rata bila zapamtila i opet su je ubili. I to su sve komšije radile. U cijeloj vašoj familiji, koliko imaš familije, znači što su nestali ili... Ne mogla ni zbrojiti. Evo imam i ja, imam i taj sin. Evo pa sad će da vidiš. Gledam u slike. Det här är Begunas son. Den serbiska armén tog honom och han försvann. Ingen vet vad som har hänt med honom. Hans kropp har aldrig återfunnits, så Beguna och hennes familj har inte kunnat ha en ordentlig begravning. Ovo je pio njegov sin, ovo mi je pio unuka od jenes čerki. Jel se moglo sahraniti svi, ili još se nije našli? Nisu se našli svi. Neko se nađe, neko se neće nikad naći. Ima koliko hoćeš naroda. Nađu sam, jako kaže, po 2-3 koščice. Mi nismo znali da mu more ovako biti. Nije se niko ni pripremio, niko nimao ni oružja, nije nam ni trebalo. Kontali smo, komšije smo, zajedno da živimo, zajedno da vidimo. Nije niko pripremio se nečim. Oni su se spremali godinama kako će nas poubijati. A jel se može danas negdje ovo desiti ponovo, znači da bi svijet gledao sam? More se desiti gdje god hoćeš. Više nikad ne vjerujem nikome. Imala sam sve. A sad je kad nemam djeta, nemam ništa. Ända sedan jag varit liten har jag hört mina föräldrar prata om Bosnien och vad som händer där.
Men man lär sig alltid nya saker och därför ska jag intervjua Magnus Rudell som är idéhistoriker och har forskat om nationalism. Hej! Hej! Magnus Rudell. Merima. Trevligt att ses. Detsamma. Du kan hänga av dig där. Vad var bakgrunden till kriget i Bosnien? Bakgrunden kan man tala om på flera olika sätt. Två helt centrala faktorer är ju att kommunismen faller sönder i och med kalla krigets slut. Och i Jugoslavien hade kommunistpartiet varit mycket av en enande faktor. Den enande faktorn finns efterhand efter kalla krigets slut. Sen svepte ju över hela Europa åren kring 1990 en ekonomisk lågkonjunktur fram. Och i Jugoslavien, där man hade lånat mycket pengar efter andra världskrigets slut, blir den här ekonomiska krisen väldigt tydlig. Och i samband med den här ekonomiska krisen så börjar man mycket tydligare spela på nationalistiska känslor. Nationalismen var ett fenomen som spreds i hela Europa under 1800-talets gång. Och när man pratar om nationalism så måste man skilja mellan två traditioner egentligen. En som har sina rötter i Frankrike, där man tänker att det är de politiska idéerna som är det viktiga. Sen finns en annan tradition som har mer tyska rötter, där man betonar den etniska identiteten. Dina far- och morföräldrar ska vara tyskar, du ska bejaka vissa traditioner, du ska prata ett visst språk. Och det var den här traditionen som fick väldigt starkt fäste i Jugoslavien, eller det som kom att bli Jugoslavien under 1800-talets gång. Och när då serberna, från att ha varit en majoritet i Jugoslavien, upplever att de blir en minoritet i det nya Bosnien, så börjar man då spela på de här nationalistiska känslorna och målar upp en hotbild som man endast då kan besvara genom att gå till fullskaligt angrepp mot de bosniska muslimerna. Berätta mer om den hotbilden som målades ut. Den hotbild, propagandabild som bosnienserberna skapar och som de använder tv och radio och tidningar för att sprida, handlade ju om att de bosniska muslimerna ville skapa en islamsk stat. De var fundamentalister, de ville bedriva jihad mot kristendomen. De bosnisk-muslimska kvinnorna födde för mycket barn, vilket hotade de bosnienserbiska och bosnienkroatiska grupperna. Så på det sättet skulle man kunna sammanfatta hotbilden. Syftet var ju att få med den egna befolkningen på kriget. Att måla upp en hotbild som handlade om att om inte vi agerar så kommer vi bli utsatta för mord och övergrepp. Och sen var ju syftet också strategiskt. Att binda samman de bosnienserbiska erövringarna i Bosnien med det serbiska moderlandet. Sommaren 1995 så hade Srebrenica varit en, som FN då kallade det, skyddad zon. Och det innebar att FN skulle trygga förhållandena för de som bodde där. Och de som bodde i Srebrenica, som då var väldigt tätt befolkat, var flyktingar från hela det omgivande området som hade kört sig iväg från sina byar och så vidare. 6 juli 1995 påbörjar man anfallet och 11 juli så faller det sista bosniska försvaret av Srebrenica. Vad bosnienserberna då gör, det är att de delar upp män och kvinnor. Männen, man räknar väl med att det var kring 10 000, skickas iväg till avrättningsplatser. Kvinnorna och barnen och de som var alldeles för gamla, de får ges ut på vägarna eller bussas till en städer som Tuzla till exempel. Och under ett tiotal dagar så räknar man med att bosnienserberna avrättar då 8 000 män. Där de yngsta kunde vara 12-13 år och de äldsta kanske 65-70 år. Och det här brukar man då säga är den största mordet som sker på bosniska muslimer under kriget. Och det har också av Haagtribunalen kallats för folkmord. För skälet till att de dödas är att de har en viss etnisk identitet. Inte att de skulle vara farliga soldater eller någonting sådant. Vad gjorde omvärlden? Omvärlden gjorde alldeles för lite. 1993 så hade Srebrenica blivit en skyddad zon tillsammans med några andra städer runt om i Bosnien. Och det var tydligt att det skulle behövas en ganska stor mängd FN-trupper på plats för att kunna garantera den här säkerheten. När bosnienserberna anfaller på sommaren 1995
så finns 400 holländska FN-soldater väldigt lätt beväpnade. Och de kan i realiteten inte göra någonting, utan passivt får se på när bosnienserberna skiljer män från kvinnor och så vidare. För omvärlden stod det snart klart att det hade begåtts ett hemskt övergrepp av bosnienserberna. Vad har vi lärt oss av det som hände? Ibland kan man undra om vi har lärt oss någonting alls. Men vad man kan hoppas på är ju att det internationella samfundet ska agera mycket snabbare när någonting som det som skedde i Bosnien sker igen. Jag tror också att, och jag hoppas, att när extrema nationalistiska yttringar börjar dyka upp, att man både på nationell nivå men också på internationell nivå kan agera kraftfullt mot detta. För just idag, 2010, runt om i Europa och i Sverige finns det extremnationalistiska grupperingar och partier. Och de kan bli ett problem i framtiden om vi inte tar lärdom av det som skedde i Bosnien under 1990-talet. Efter att Magnus berättat om att serber målade upp en hotbild av muslimer bestämmer jag mig för att höra lite mer om hur krigspropaganda fungerar. Ola Wiksö är lektor i retorik. Hallå, hej. Det är jag som är Ola Wiksö. Merima. Bra, roligt. Ska vi gå upp på institutionen, det är lite lugnare. Ja, man kan säga att det är två funktioner som finns i krigspropaganda. Den ena är att få folk att känna sig som en grupp, som ett folk som är enade, som har samhörighet. Och den andra är att måla upp en fiendebild så att man vet vem det är man kämpar emot. Alltså, vi mot dem, det är den viktigaste skiljelinjen man ska måla upp. Något av det som de flesta har gjort historiskt sett är ju att måla upp en bild av fienden som omänsklig, som inte som vi. Alltså, de är djur eller de är osiviliserade, de dödar barn, de våldtar fruarna, de är okristna eller oheliga. Alltså allt det negativa, och sen förstärker man det så mycket det bara går. Man vill få det egna folket att känna att det här är nödvändigt oavsett hur mycket det skulle kosta av liv eller pengar eller att livet skulle bli väldigt mycket svårare. Att man inte kommer att ha så mycket mat eller frihet eller någonting. Det är nödvändigt för att nå målet. Något mina föräldrar har lärt mig är att inte hata. Och det är viktigt att komma ihåg att man inte ska bunta ihop folk. Det finns självklart serber som tycker att kriget var fruktansvärt, och det var också många, många serber som dog i kriget. I början av filmen ville jag veta vad vi egentligen har lärt oss av Srebrenica. Det vet jag inte än. Men det viktiga är kanske att aldrig glömma bort det som hände eller det som blev offer för kriget.